Årets Nobelpristagare är Jeffrey Hall, Michael Rosbach och Michael Young. Tre forskare från USA som belönas för sina upptäckter rörande mekanismen som styr dygnsrytmen. Vår kropp har ju möjlighet att känna av vilken tid på dygnet det är. Och vår kropp har en egen klocka i sig som vet vilken tid det är på dygnet. Och den här klockan förutsäger dygnets 24 timmar. Och jorden roterar ju kring sin axel som skapar dygnets rytmer. På dagen är det ljust och på kvällen är det mörkt. Och kroppen har då möjlighet att förutsäga och anpassa sig efter tidens dygnets tider. Och det sker genom en komplicerad molekylär klocka som finns i våra celler. Så att årets Nobelpristagare har upptäckt hur den här klockan fungerar. Hur det här urverket som mäter tid i vår kropp, hur det fungerar. De studerade bananflugan. Bananflugan är aktiv på morgon och kvällen, men tar det lite lugnare på eftermiddagen. De kunde förklara hur bananflugan kan styra sin aktivitet. Och det gjorde de genom att de hittade arvsanlaget som styrde det här beteendet hos bananflugan. Och sen kunde de visa hur den här genen fungerade för att mäta tiden i vår kropp. Och det är en tid som fungerar alldeles av sig själv. Den går varje dygn hela tiden, om och om igen, den här klockan. Helt oberoende av egentligen hur det ser ut i omvärlden. Och det är därför man också kan få jetlag. För att då har man sin gamla tid i kroppen, men man har förflyttat sig till en annan del av världen med en ny tid. Så kroppens klocka och omgivningens klocka är inte synkroniserade. De är inte, stämmer inte med varandra. Och det vet säkert de flesta att om man har jetlag, då mår man inte så jättetoppen. Man är hungrig vid fel tid på dagen och svårt att somna och sådana saker. Så att det är för att vår inre klocka fortsätter gå på den gamla tiden, fast den är en ny tidsåt. Årets Nobelpris går till den här förståelsen för hur vår inre klocka fungerar. Och den klockan finns hos oss, den finns hos alla andra djur på planeten egentligen. Så det är en klocka som finns överallt och fungerar på ungefär samma sätt hos alla organismer.